Välkomna till UF Linköpings webbportal utpost.org. Idag gästades UF Linköping av Lars Ohly som föreläst om svensk utrikespolitik i förändring från alliansfred. Lars, är Sveriges utrikespolitik underordnad EUs utrikespolitik, tycker du? Ja, precis så det är idag. Den här regeringen säger också det väldigt tydligt, att Sverige i princip inte har någon egen självständig utrikespolitik, utan det är EUs utrikespolitik som är Sveriges. Det tycker jag inte om. Varför är det viktigt med militär alliansfrihet? Därför att den ger oss möjligheter att ta ställning själva. Det är Sveriges signum för självständighet, att vi också kan ta ställning i internationella konflikter. Oavsett vilka allierade vi har i andra frågor, så ska vi säga ifrån när mänskliga rättigheter kränks eller när demokratin inte är tillräckligt utvecklad. Mm. Och är vi allierade, då tvingas vi ta hänsyn. Och till exempel om vi skulle vara med i NATO, då skulle ju USAs utrikespolitiska ställningstaganden också spela en roll för Sveriges. Och USA är en stor spelare på världsplanen som ofta agerar utifrån egna intressen och inte alls har mänskliga rättigheter, demokrati eller utveckling och fred i centrum. Och då skulle Sveriges röst för rättvisa tystna. Mm. Hur skulle du sammanfatta Sveriges deltagande med NATO-ledda ISAF-styrkan i Afghanistan under 9 år? Den har mer och mer blivit en del av ett krig. Från början så var det väldigt tydligt att vi inte skulle föra krig i Afghanistan, utan vi skulle vara där för att upprätthålla stabilitet och fred. Men vi är nu en samordnad del av den amerikanska krigföringen. Och det är en militär strategi av Afghanistan som jag menar har misslyckats och inte har några förutsättningar för att lyckas. Vi bör dra oss tillbaka så fort som möjligt. Mm. Hur ser du på den svenska hållningen till revolutionen i Nordafrika och Mellanöstern? Den är oförsvarligt svag. Vi har en utrikesminister som på frågan om Libyen säger att det handlar inte om att ta ställning mellan den ena eller den andra. Men det är precis det det gör. Jag menar att vi skulle ha haft en utrikesminister som sa att vi står på folkets sida mot förtryckaren Gaddafi. Och också agerar i enlighet med det. Men Sverige har handelsintressen, vi har haft krigsmaterielexport till flera av länderna i regionen, vi har krigsmaterielexport till Saudiarabien, vi har haft det till Egypten, till Tunisien. Det är klart att sådana hänsyn spelar roll, och det tycker jag är sorgligt. Det är inte en utrikespolitik som jag vill se. Mm. Tack Lars Ohly för att du ställde upp en intervju. Flera av våra klipp och även artiklar går att se på vår hemsida utpost.org. Tack!